Jaha, vad gör? Vad ska vi göra idag då? För något spännande? Ja, sitta i solen. Vem kommer då? En hund som hette Skott. Och vad ska vi göra med det där då? Fortsätta att putsa fönster. Och så städa ska vi ta göra. Och så får de som kommer in och kollar på våran videos gå in och se vad vi gör under dagarna. Min familj kommer. Ja. Det ska bli jätteroligt. Och träffa fyrbeningen. Ja, det blir kul. Men vi återkommer med lite mera. See you. Och här tvättar vi. Nej, putsa lite mera fönster. Så var det. I förrgår putsade hon fönster. Snart har hon bara ett fönster att putsa. Jaha, vad gör du då? Ja, nu vet jag utav dig och torka lite fönster. Putsa Och fönster. putsa fönster. Går det bara? Ja, superduper går det. Han var på ansikt. Ja, De nu är som det bara är. insidan som ska. Torkas. Han tar en trasa, han gör varann lite ren. Jo, det måste man göra. Och sen byta. Utsidan klar. Och nu ska vi stänga den där. Han klämmer ihop. Så. Och då var det bara. Framsidan. Hur gör det? Kanske. Låt oss trycka ner den. Först måste du Så, klämma nu. ihop fönstret. Ja. Han fick lite problem med fönstret. Jag har lite problem med fönstret. Och nu var det bara insidan kvar. Ja. Och Och sen bara. sen är det bara. Göra rent bara. Fönsterbrädan. Var är den? Om ni ser det. Men det är därför det kommer in damm. Ja, damm och lite andra fläckar. Ja. Damm. Apollon. Ja, precis. Och sen ska vi höja upp lampan vid fönstret sen. Ja, det ska vi höja upp. Fönsterlamporna. Ja. Trilla inte ner med. Nej, det ska vi inte göra. Nej. Om ni börjar fundera om det är dåligt, det kan vara lite mörkt. Ja, precis. Så! Sådär. Och vad gjorde vi igår för något spännande då? Sådär. Vad gjorde vi igår för spännande då? Då hade vi besök. Ja.
Utan moder och fader. Ja, och hundens skatt. Ja, och hundens skatt. Från Ritska. Ja, ja. Och hej och ha vilken fart min sötis fick. Hej och ha vilken fart min sötis fick då. Vilken fart. Vänta på jag. Var det en sten? Jo, jag håller på att lajva lite. Vad har vi gjort idag då? Mera? Städa. Hela dagen. Ja, hela dagen. Ja. Och nu kör vi en... Ja, vi har städat hela dagen. Och nu tar vi en välförtjänt promenad. Ja, en kortis. Ja, en liten kortis. Det var den. Igelkott. Ser du igelkotten? Ja, jag ser igelkotten. Så du det? Ja. Var den lite rädd, igelkotten? Tänk, vem tittar på mig nu? Jaha. Var han på att leta lite? Ja, nu har vi sett en igelkott här på Humlevägen. Den var ganska stor. Jo, den var stor. Hej. Vad sa du att du skulle göra? In i duschen alldeles strax? Jag ska gå in i duschen. Ja. Men först ska vi plocka ner från sängen. Jo, det måste man ju också göra. Mm. Vad har vi gjort? Vi har städat och gjort snyggt idag. Nej, vi tvättade inte tvättade fönster. Vi har putsat fönster. Du har putsat fönster. Du har hett igång tvättmaskin. Ja, jag har hett igång lite tvättmaskiner. Sängkläder. Jo, sängkläder idag. Mm. Jag har... Du har dammsugat idag. Jo, jag har dammsugat. Men jag tar och kört golvet i sovrummet. Ja, precis. Vad gjorde du sen? Och sen har du dammsugit soffan. Ja, just det. Vi har hjälpt till att bädda sängarna också. Jo, det har vi också. Och sen har vi dammsugat soffan. Ja. Och golvet. Precis. Och plockat. Ja, och plockat. Och varit ute och kastat sopor, sophantering. Ja. Det har vi gjort. Och nu ska vi bara plocka bort här. Ja, från TV. Eller, jo, från TV-bordet. Mm. Och sen duscha och bara ta det lugnt. Jaha. Och njuta. Ja, ah, för kvällen. Ja, precis. Sen har vi varit ute på en terrenad. Ja, för en liten stund sen. Ja, just det, jag har varit i ogräs. Ja, ah, och kollat på jordgubbarna och ser hur de växer. Ja, ah, jag tog upp lite ogräs också. Vad bra. Och tycker man om våran live-video, då kan man trycka upp en tumme upp eller en tumme ner.
Och vill man prenumerera, då trycker man på prenumerera-knappen. Och vill ni skriva någonting så är det bara att skriva i kommentarsfältet. Om vi ska göra någon annan rolig video. Eller